då kör vi igång nästa pass. Sen kommer ni få lunch av oss och då kommer vi fortsätta finnas här och ni kan fortsätta att fråga och ni kan fortsätta att prata med varandra. Men den kommer om ungefär 45 minuter. Så jag hoppas att ni har lagat mycket kaka så ni orkar med det också. Nu kommer vi gå vidare lite. Tack för din jättebra dragning. Anna har verkligen tyckt att det var väldigt bra nu första passet, så det var bra. Nu kommer vi gå in lite mer på en konkret upphandlingsmöjlighet som finns för er. Och det är, ni har hört det säkert flera gånger förut idag, det är ett dynamiskt inköpssystem, alltså ett pris. Och eftersom det handlar om sol så brukar vi kalla det för soldiset. För att måla upp romantiska bilder så här med snö och solen som går upp och så är det lite disigt så. Och det har jag stöttat HBVI med mitt projekt. Men det är ju framförallt hos er som det kommer finnas. Jag hjälper mest till nu och utbildar som sagt både elleverantörer och beställare i det här. Och ni kommer förstå varför vi pratar med er först och beställarna sen om en liten stund. Det kommer du förklara. Mm. Ja, jag tror inte jag har så mycket att säga. Det är bättre att du drar igång. Så scenen är din. Ja, scenen. Älvstaden är min. Det där, Vilde Kronor heter jag. Trevligt och roligt att vi är så många inom det här området här samlade och inte strida med varandra och tycker att det är kul och intressant. Hur många av er så är det som ni känner till HBV? Okej. Då en kort sammandragning där. Vi är en inköpscentral, lite som typ SKL eller någon annan inköpscentral. Det betyder egentligen det att när vi köper och bygger sådana här ramavtal eller sådana här dynamiska inköpssystem, så då gör vi det i huvudsyfte inte för oss själva, utan som inköpscentral så upprättar vi ramavtal och sådana här plattformar för våra medlemmar. Och våra medlemmar på HBV, det är cirka 350, och normalt så är det kommunalt ägda bostadsbolag. Så våra ramavtal är inte för att HBV ska köpa någonting, utan det är för att underlätta och förenkla och trygga egentligen upphandlingar för våra medlemsbolag. Så. Vi är medlemsägd. Vi har inget eget värde i sig, vi har inget vinstsyfte heller. För alla intäkter som vi får så det går tillbaka till medlemmarna och för att vi kan sen göra de här generella och nationella ramavtalen. Så vidare. Någon fråga där? Nej. Idag lite om solenergi. Lite som Amar, du hade din dragning om det här anskaffningsprocessen, det är ett bra ord för det. Så likaså, före vi gör en upphandling, ett ramavtal eller vad vi nu sen gör, så gör vi ju en kartläggning och funderar på liksom, varför ska vi göra det. För vi gör det inte för oss, så då gör vi det ju för alla andra. Och då måste vi veta, finns ett behov, hur ser behoven ut, hur ser tekniken ut, vilka leverantörer finns, hur gör vi en bra affär för både leverantören och för våra medlemmar främst. Jag började med det här för, ja, hur långt är det, snöre, för typ ett år sedan, ett och ett halvt år sedan. Jag fick på bordet att jag skulle göra en helt annan upphandling och jag fick nej, jag vill inte göra det, det är tråkigt då. Jag vill inte hålla på med det. Och då fick jag igenom, för att jag gjorde en marknadsundersökning och kunde bekräfta och visa på statistik att det här med solceller och det är mycket mer intressant och det finns ett större behov. Och när det finns ett större behov så finns det medlemsnytta och det är egentligen det som vi vill skapa, medlemsnytta. Och utifrån då olika frågor så fick vi lite svar om just att
vill ni bli fossilfria? Har ni intresse av att få mera solceller på era tak eller överhuvudtaget få solceller på era tak? Och här fick vi ganska bra statistik på att men om vi har 350 medlemmar och en 80% så någon där har ett projekt på gång eller kommer att ha inom något år. Så det finns ganska många potentiella medlemsnyttor som vi kan skapa. Och då hoppas jag att tillsammans med er. Mille, jag har väldigt dåliga glasögon och linser. Kan inte du säga hur många jag det är på varje... Ja, har ni ambition att bli fossilfria inom snar framtid? Det var 71%. Dock 23 vet ej. Så alla de här gula, nu är jag färgblind. Ja, jag vet, du vet. Men de här färgerna, om det är gult. Yes. Ja, perfekt. Så det där, så de är vet ej, alltså det... Då har vi bara skickat den här, då är det fel person som har svarat på det. Liksom så. Har ni pågående eller planerade projekt som bidrar till den minskade användningen av fossila bränslen? 62% sa ja, att de har pågående eller planerade projekt. Och 19% sa att de vet ej. Och 19% hade inte. Det här är ganska intressant. Har ni... intresse eller krav på installerad solel och solceller. Inte att bli fossilfria utan just om solceller så, inom ert bolag eller kommun då. Och 75 hade då det. Och jag tror att den siffran är högre idag än vad det var för ett annat år sedan. Gick den här till alla medlemmar? Eller? Ja. Mm. Ja, så den här gick ju till våra 350 medlemmar. Svarsfrekvensen var kanske 100. 100 fick vi kanske svar på. Så det är inte liksom, det är inte 100%, men det ger det. Det är liksom inte vägvisande dock. Ni som har solcellsanläggningar, vill ni ha fler? 86% ja. Ingen vet ej. Jag tror att jag gav inte ens en möjlighet. Det var därför. Ingen som velar. Och sen sista frågan här. Anser du att HBV skapar medlemsnytta genom att upphandla material och utförande entreprenader avseende solcellsanläggningar? Så 80% ja och 19% I don't know. Men 2% tyckte inte det. Men det är ganska många. Vad blir det? 352%, så 7 stycken ville inte. Så 343 potentiella kunder finns det då. Jättekort matematik. Så då fick du göra en annan upphandling? Så då fick jag fick skrota den gamla. Och det är ju det som Amar sa, att, om ni har ändå behov av det här så teckna ett leveransavtal så långt som ni egentligen känner till att projektet och leveransen så ni kan definiera ett behov. Och då gjorde någon månad och någon gjorde 1,5 år eller så här. På. Men det var solceller också? Nej, det var inte det. Det var bränsle. Det var olja. det var direkta motsatsen till det här. Typ. Liksom det var för fastighetsbolag, de har använt sån här för uppvärme av gamla oljepannor. Så det var bränsle för dem och Japan. Men det fanns inte någon framtid för det, sa de. Så vi skulle den. Idag, eller no, ja, det här är lite bakgrund. Och oftast när vi gör en upphandling så har vi en någon slags marknadskartläggning och analys om att ska vi först och främst göra det? Finns det ett behov? Finns det ett intresse? Kan vi skapa någonting av det här? Och efter det här så börjar ju den här mera tekniska och okay, hur ska det se ut? Här var en fråga. Ja, precis. Här visste vi inte något hur det ska se ut. Och då stod det här också att upphandla material. För att vi visste inte okay, att det är bara
enstaka celler de vill ha, eller hur ser det ut? Och återigen, jättebra dragning av Amar och så här, för att det ger en jättebra bild av hur verkligheten är när man ska upphandla. Det är liksom, du får, ibland så får du jättelätta uppdrag, det att du ska köpa 1 miljon pennor. Okej, fine. Men sen nästa dag så kanske du får att men inom en månad ska du publicera en upphandling som är jättetekniskt baserad med en liksom systemlösning med det ena och det andra. Och då är det liksom, det är svårt att få ihop det. Och därav så gör vi också ett mål om att få stöttning och hjälp från liksom leverantörer och branschen och så här. Till själva dynamiska inköpssystemet. Nu har det ju pratats lite om det, lite här och var. Är det någon av er som inte har hört om DIS? Okay. Det här är ett annat sätt att göra upphandling på egentligen. Jag skulle kalla det här för en plattform. Det är inget system. Förvirrande och krånglande benämning. Den är uppdelad i två olika steg. I nuläge så är vi i steg 2. För att ni ska känna till och förstå bättre så hela den här plattformen egentligen, så den är nu upprättad för att finnas åtminstone 10 år. Den här inköpsplattformen. Äntligen man skulle kunna säga att det är en anskaffningsplattform. Det funkar på det sättet att jag kan gå igenom det helt steg med steg. Det finns massor med olika små tidsfrister och liksom, detaljer runt omkring det här, men att jag tycker att vi behöver gå in i det, att vi kan gratta in på de bitarna ifall det är intressant och viktigt. Det praktiska som nu sker är så kallad kvalificering. Vi annonserar den genom de visarna och genom de här CPV-kodningarna och så vidare. Så vi har lagt den här nu under en kvalificerings- och annonseringsperiod. Och hela den här kvalificeringsperioden, den startades för 2 veckor sedan och den löper de här 10 åren. Och det betyder det att när vi eller ni går in och letar efter den här plattformen, den här upphandlingen, så kommer det stå att anbudsinfordran till den här solenergi dynamiska inköpssystemet. Och där kvalificerar ni er. Ni lämnar en ansökan och då blir ni kvalificerade om ni uppfyller alla de här kvalificeringskraven. Om ni skulle inte göra det idag, och jag skulle säga nej, då kan ni göra det imorgon till exempel. Eller sen kompletterar ni med en dokument med en kryss. Så. Men det här är för att vi ska ha en leverantörspool som vi kan säga sen till våra medlemmar att okej, när de här är granskade, de är kvalificerade, de uppfyller en viss nivå. De är högst troligen helt okej. Och så. Och då, den här poolen, så den växer ju hela tiden. Den är det öppen. Var det där dokumentet som vi skulle lämna in? Nej, det är inte. Här styrs man ju också om LOU och att alla sådana här dokument så ska ju gå via systemet och så här. Så jag kan ju inte ta emot så. Men det är väl huvudgrejen där. Från och med idag då och 2 veckor bakåt kan ni kvalificera er och bli en del av den här leverantörspoolen. Ni kvalificerar er en gång och då är ni där tills vidare. Så länge då ni uppfyller kvalificeringskraven. Man ska logga in någonstans. Ja, jag kommer att komma in på det. Mm.
Det är bara att hojta till när ni har frågor. Det kan ju vara en helt öppen dialog. Så jag glömmer helt säkert någonting i något skede ändå. Om det här är då er, vad ni som då operativt ska göra. Så då är beställarna den andra delen. Och som ni ser så har jag försökt liksom att här har vi beställare, här har vi säljare och här någonstans gyllene medelvägen så sker själva affären. Och det som gör den här nu lite annorlunda, om man tänker på ett vanligt, en vanlig upphandling, en vanlig ramavtal. Så då har vi liksom, vi har Stockholms hem, nu när vi är i Stockholm till exempel. De ska göra en upphandling. Ja, då gör de allt det här själv. De annonserar den 30 dagar och sen ska de börja utvärdera och sen ska de få anbud och hela den här. Men i det här systemet så har vi färdigt ett antal leverantörer som är redan kvalificerade. Alltså de har gjort en del av all den här dokumentationen som ska lämnas in. Allt det här, inte onödiga, men det här liksom formalia liksom, att det som inte själva affären. Utan det är mer att man måste bevisa att jag är en terrorist och jag betalar skatt och ja, men lite sånt. Liksom de baskraven. Och i den här plattformen då, så nu gör vi så att de här 350 potentiella då, kunderna, så de går in till våran hemsida. Och det som vi har gjort nu under då ett års tid är att bygga mallar. Och det har vi gjort tillsammans med konsulter. Vi har även lyssnat på leverantörer. Men främst så har vi tagit det fram med våra medlemmar. Som vissa beställare då är jätteduktiga och har gjort förfrågningsunderlag och sånt här. Så vi har copy-pastat, tagit det goda från de flesta. Och satt det ihop och gjort det till en mall eller en mallstruktur till så att man kan göra lätt beställningar. Så beställaren, de här som då är intresserade av att göra en upphandling, det är inte en beställning, det är inte avrop, utan det kan heta specifik upphandling utifrån ett dynamiskt inköpssystem. Det är typen för nya konkurrensutsättning, fast det är inte. för att det är ingen förnyad konkurrensutsättning, utan det är en konkurrensutsättning. Och så här. Här går då beställarna och kollar, okej, vad behöver jag fylla? Och vi har kommit fram till då att det som en upphandling inom det här området behöver en objektbeskrivning av själva objektet. Sen har man en rambeskrivning med massa tekniska krav och utförande, specifikationer om certifieringar etc. etc. Och sen det goda eller det onda, hela upphandlingsbiten. Och då är syftet att beställarna, de gör det här, objektbeskrivningen, rambeskrivningen, utifrån de mallar som vi har byggt upp. Det finns säkert nackdelar, men vi ser att det finns många fördelar med det här. För då får vi ett strukturerat, enhetligt sätt som gör det effektivare och snabbare för beställare att beställa andra gången, tredje gången. Men det leder också till att förfrågningarna ni kommer då högst troligen få, så kommer att följa en viss struktur och viss följd. Och kanske då blir lättare för er och snabbare för er att svara på. Förhoppningsvis kommer ni inte heller sakna som man säger. Ja, och då har vi säkerställt de här mallarna just med de här olika expertgrupperna från olika delar av själva affären. För att allt ska finnas så att man ska komma ihåg att sätta play eller switcha det på när entreprenören är färdig. Att man inte säljer eller installerar gamla paneler eller så att det blir en bra affär helt enkelt. Jag har i alla fall fått höra från hälften av er på ett eller annat sätt att
att i, eller inom det här området så finns det jättemycket nya leverantörer, kommer och går, installerar lite kors och tvärs, hittar fallgropar hur de kan lämna bättre eller billigare offerter, vinna det och lämna liksom ett dåligt arbete. Och det skadar ju själva branschen om man inte sätter att ja, men vi försöker ju lyfta den här basnivån på själva beställandet. För återigen, alla som beställer, de har inte kompetens, de har inte tid, de har inte resurser eller möjlighet att vara experter på det här. Så de vill ju att, ja, men vad ska vi kräva? Ska det vara så här eller så här? Jag vet inte. Och då har vi byggt och försökt stötta till och trygga de här beställningarna. Så att de här basala sakerna, som till exempel leveransadress och sånt här, så de är korrekta. Och så att man inte får jättedumma förfrågningar. För det är ju irriterande för er också att hålla på och svara och kolla och granska och sånt där. Men det här är ju helt någonting som inte funkar. Eller det finns inte. Eller så. Så det här är ett sätt att försöka komma dit då. Hur som? Fråga. Ja. Kommer du gå igenom vad kvalificeringen inbegriper för krav? Det kan jag göra. Alltså, ställ in krav på referensuppdrag. Kan man vara helt nystartat företag? Ja. Kvalificeringskraven, allt finns ju om det går in på Visma Pensa så här. Om man inte kommer helt fel ihåg så om ekonomisk stabilitet. Man kommer helt fel ihåg så är det 45 poäng enligt något. Credit safe tror jag. Ja. Sen är det då att man ska signa själva anbud, inte anbud utan ansökan. Den är sanningsförsäkran, den ska kryssas i och signas. Och sen ska man inneha någon slags kvalitet- och miljöledningsarbete. Har ni någon certifikat, någon ISO eller något annat? Perfekt. Om ni tar det så har ni möjlighet att ange hur ni jobbar enligt de kraven som finns där. Men det är det. Och ingen priser? Inga priser. I själva kvalificeringen så har man ingenting med, något med teknik att göra. Jag kan inte styra vem som kan bli kvalificerad eller inte får bli kvalificerad. Så länge de uppfyller kvalificeringskraven. Det kan vara en bagerifirma. Vad jag vet. Alltså, de behöver inte vara en solcellsleverantör för att bli kvalificerad. Nu hoppas jag att det inte kommer en massa... fast de är goa då. Men att jag tror att det kommer att komma företag från andra. Pepparkakshuskringar. Ja, men... Nej, men jag tror inte det kommer att påverka. Plus att det är ju inte där affären sker. Det här är bara en kvalificering och en fortlöpande annonsering på den här liksom, plattformen. Så. Sen får ju inte bageriföretagen någon, alltså de får ju ingen, de kan ju inte offerera. För att hela affären bygger ju på de här, om man har fyllt i vad man behöver ha och hur man vill ha det. Och en fördel, med tal, på tal om det här med små och medelstora företag, är det här att, och som till er överhuvudtaget, är att när ni en gång är här och har inte aktivt sagt upp er, som jag inte vet varför man ska göra det, men när ni är här så kommer ni att få en proaktiv pling då i er mailkorg varje gång någon beställer. Så ni behöver inte vara där, men vad finns det nu, vad finns det, har jag missat någonting och hela den här biten, att var och hur. Utan alla rikstäckande som är ute efter någon slags solcellsentreprenad, installerar solcellsanläggning och använder den här plattformen och publicerar en specifik upphandling då, så kommer ni att få, nu finns det någonting att hämta därifrån, gå och kolla. Och då kan ni titta på den och svara på den, alltså lämna offert ifall ni tycker att det är intressant. Om det är inom ert område, om det är geografiskt, funkar för er och så vidare och så vidare. Och så. Ja, det var lite grann det du var inne på, en fråga om det går som leverantör att ställa in olika kriterier för vad man vill ha kring e-mailkorgen. Nej, allt kommer.
allt kommer komma. Ja, det där, vi funderar på det att borde vi ha någon geografisk grej att som leverantör när vi kvalificerar sig, kvalificerar det, så där kan du ange att ja, men jag vill bara lämna offerter i Uppsala eller i Skåne. Eller i, och det blev jättekostigt att sätta fast sånt. Jag tror att lite som du kom in på där också, det här är ju en jättebra plattform för er att skaffa information. Det tar en minut för att titta på er, liksom öppna den här klingen och titta, aha, okej, okay, när det är i Malmö. Ja, men jag har inget där att göra. Eller sen är ni intresserade och samma statistik, okej, okay, nu är det så här många projekt på gång. Nu är det här som eftersöks. Vad för tekniska krav har de ställt? Fast ni inte lämnar anbud. Men ni har den möjligheten att säga att nej, nej tack. Det är mycket lättare än att börja liksom chansa att ja, men, har vi lagt rätt område vart vi vill ha anbud och, eller var vi vill ha de här förfrågningarna ifrån. Eftersom alla som använder vårt stödprogram också kommer generera en systematiserad bild, så kommer ni också lära er vad ni ska leta efter den informationen för att sålla ut snabbt. Så jag tror ändå att det kommer vara bra. Mm. Ni ser ju direkt i, vad blir det, bilaga 1. Eller, no, alltså i båda. Alltså, oavsett när ni, vilken av de här, så kommer ni att se direkt vem ni beställer det. Vilken kommun. Det ser man ju direkt på första sidan på alla dokument. Så det är inte som en sådan. Om det är det som styr er, att ni jobbar inte inom något geografiskt. Förlåt. Jag tänkte bara en aspekt att de här upphandlingar som genomförs i diesel, de annonseras ju inte. Nej, de annonseras inte utanför diesel. Precis, vilket innebär, är man inte med, då kommer man ju tappa alla de upphandlingar som, ja, som sker inom ramen för detta. Inga utomstående annonser sker. Ja, nej, men det var bra. Det var bra synpunkt. Vanlig ram, alltså det annonserar man ju så här då, om det är över de här gränsvärden och så vidare. Och de här gör man ju via den här kvalificeringen som ligger nu ute, som är egentligen ganska svårt att hitta om man inte har den där. Och därför är det bra att vi sitter här, för att då känner ni till det. Så den här är öppen, men de här, de delar sin lilla plattformsbubbla, dubbelliv. Här. Det är bara de här som är kvalificerade som kommer att få förfrågan. Ingen annan. Men bra där. Ja, precis. Sen alltså, från det här är en typ av förnya konkurrensutsättning, det är en typ av beställning, det är en typ av egentligen vanlig upphandling. Den här biten, det här är egentligen en vanlig upphandling. Lite skillnader på tidsfrister och sånt här. Och vi tror också att det blir snabbare för er att lämna offerter, för att ni behöver inte gå kanske genom hela förfrågningsunderlaget på samma sätt, för att ni vet, okej, okay, här hittar jag det som vi behöver för att kunna lämna ett pris på det här. Vi kommer att ha möjlighet att förutom att lämna eller utvärdera bara på pris, så också på för eller inom då referenstagning och så här. Och då gjorde vi en liten kluring, för att jag är jättemån om att den här plattformen har bara bra leverantörer. Och det kan jag inte. Men nej, min ambition är att bara bra leverantörer får kontrakt. Jag kan ju inte säga att men, så kan inte begränsa vem kommer att bli leverantör. Men genom att vi kommer att ge möjlighet för beställarna att utvärdera också utifrån referenser. Och då kommer vi att säga att referenser som är i första hand från projekt som är gjorda från den här plattformen. Nu i början så betyder det ingenting, men om ett år eller två så hoppas jag att ni alla har gjort, fått någon kontrakt, fått någon liksom anbud och blivit antagen. Och det är också med tanke på att det är bra att göra ett bra jobb, för då kommer
era gamla projekt att ge mervärde till de kommande arbeten. För att alla referenser, så länge som ni har gjort något uppdrag som uppfyller den nivån, så kommer att tas från den här plattformen. Känns det okej för er, by the way? Det du menar bara som förtydligande är att referenser från inom den här visen kommer att premieras före referenser, externa referenser? Ja, precis. Alltså alla kommer att ha samma värde och hela det ska vara likbehandling på alla sätt. Det som jag menar att ifall ditt företag skulle ha gjort, vi frågar efter tre referenser. Det kan ju vara att de vill fråga efter bara två, men vi säger att det blir, de vill fråga efter tre referenser. Och du har gjort två, du har fått två kontrakt, du har gjort två projekt redan tidigare från den här DIS-plattformen. Så då måste du använda de två och sen kan du ta en till. Mm-hmm. Okay. Och så vidare. Mm. Så ifall du har gjort från den här så tar du i första hand dem. Mm. Och så här. För att vi vill att den här plattformen ska bli så bra som möjligt. Formaliserar ni också hur olika parametrar viktas och så, eller är det upp till beställaren? Det är beställaren. Det är en bra punkt. Allt det här som är byggt, återigen, det är inte för oss. Det här är mallar, öppna mallar som kommer och ändras med tiden. Vi har gjort någonting som är kanske 90% färdigt nu. Ni kan hämta alla de här mallarna. Förutom kontraktet tror jag inte jag har hunnit sätta. Alla de här finns på vår hemsida. Helt öppet för er redan i nu. Och med tanke på dialog och att skapa den bästa affären. Som är där så att om ni vill så gå in och kolla. Kommer kommentarer. Kommer vad fan ville tänkte du? Funkar det mycket bättre att det kommer nu än att sen kommer det vid, efter upphandlingen eller man ska liksom börja överpröva att nej men det här funkar inte. Ja men vad fan, så är det liksom det nu. Här har vi möjlighet att ha dialog 10 år framåt. Inte kanske just då den pågående upphandlingen, just när vi ska utvärdera och så här. Men allt före det. Tänker och då har vi möjlighet att förbättra och finjustera de här hela tiden och uppdatera när det kommer ny teknik och så här. För vi har inte gjort en 100% mallstruktur för att det blir och blev för komplicerat att ha alla lösningar som bara finns i hela världen. Utan vi har skapat en standardiserad mall för kanske en 50-60% av de mest standardiserade och vanliga förfrågningstyperna och behoven. Sen kommer vi att lägga till exempel integrerade solcellspaneler. Så att man har liksom även den möjligheten som beställare att kryssa i att jag vill ha det här. Okej, okay, men fine. Då kommer de här frågeställningarna tekniskt. Och så det kommer att byggas på. Sen kanske med batterilagring och så vidare. Men det kommer att byggas på och jag hoppas att det kan byggas på tillsammans med er också. Mm. Ja, det är väl en jätteviktig poäng. Vi har inte försökt. Det här som vi kallar med standardisering och så, det är ett verktyg i Microsoft Access där man får guidning och hjälp att fylla i vilka parametrar man behöver skaffa sig och vilka man behöver skicka till er i anbudet. Och det har vi gjort för att vi vill sänka lägsta nivån. Det finns jättemånga bra beställare redan, men vi vill höja lägsta nivån på de som ligger sämst till. Ja. Fel förut, glöm det. Vi vill höja lägsta nivån. Och vi vill att även de som inte är experter ska kunna beställa. Så det är det vi har försökt göra med den här. Men som sagt, vi kommer bygga på den varje gång med oss. Vi vill ju göra det bästa som möjligt för alla. Ett tips också. Eftersom upphandlingarna bara går till de kvalificerade leverantörerna, hoppa in där så fort som möjligt. Då har vi mindre konkurrens. Mm. Nu ligger den fast fram till 8 eller 9 februari. Och fast betyder det att den här annonseringstiden har inte gått ut. Så
inga beställningar kommer att, inga förfrågningar kommer att skickas för den 8 februari. Så att, det är ingen panik liksom så, men det är ju bra att ha så många som möjligt. Mm. Någonting som jag har glömt högst troligen. Jag har en snabb fråga. Mm. Kommer ansökningstiden till den här leverantörsskolan att alltid vara pågående? Ja. Ja. Även fast inte alltid annonseras kanske. Ja. Alltså den här är aktiv hela tiden. Den här. Sen beroende på våra beställare, hur bra plattformen blir, hur bra uppdrag, hur lätt det har varit, hur enkelt, hur bekvämt. Alltså våra medlemmar vill ju ha, jag vet inte exakt vad de vill ha, men jag vet att de vill ha det bekvämt i alla fall. Vissa tycker att pris är det första, vissa tycker att det att de inte behöver göra någonting är det bästa. Vissa tycker att, amen, att de får bästa tekniska lösningen är det bästa. Men de vill ha det enkelt. Det tror jag att det är någonting som är rätt så generellt. Funkar för mig i alla fall. Och då lämnar ni anbud helt vanligt som en vanlig upphandling. Och då utifrån då har man då utvärderat på pris. Eller pris och referenser då. Så kommer vi att titta vilket företag så. Vad vinner det här? På tal om de här tidsfristerna och sånt här. Här finns ju i en förnyad konkurrensutsättning så är den här avtalsspärren på 10 dagar som man har pratat om. Så den finns också här, men den är frivillig. Så egentligen så de som beställer kan direkt teckna med den som vi tittar så här. Okej, nu har vi utvärderat bästa pris där. Okej, tjup, så. Men vi kommer troligen att använda den här 10 dagars avtalsspärren, fast den inte är frivillig. För att man inte kommer sen 4,5 eller 5,5 månader efter och säga att nu ska vi ogiltiggöra det här, det var fel. Och då ska ni börja montera bort grejer. Det blir ingen bra affär för någon. Så, ja. Så gör inte till någon annan heller. Det blir bra. Men det finns inte möjlighet att utvärdera på något annat än pris och referenser? Jo, det gör det. Det gör det ju. Men vi har lagt det som... grejen är att när man sätter upp en sån här plattform så det är den här, alltså den här anbudsinfoten som nu finns publicerad. Så den är fast. Den kan man inte ändra på. Det är liksom... Så. Och i den här är man tvungen att egentligen säga hur man kommer att utvärdera. Så det finns inte jättemycket möjligheter att ändra på vad man ska utvärdera. Men man kan lägga vissa saker till ett krav. Det blir mer som ettor och nollor. Mm. Och så här. Det är som det är. Sen vet vi inte exakt hur stora de här projekten kommer att vara. Kommer att gå över de här direktköpsgränserna och så här. Och då är ju beställarna också har möjlighet att göra en direktupphandling. Om jag skulle vara de skulle, fast jag inte går via den här Visma-plattformen, skulle jag gå till de här leverantörerna för att de är redan kvalificerade. Då vet jag någonting av dem. Och de vet att jag ska köpa en liten solcellsanläggning, men det blir kanske 400 000. Ja, men jag orkar nog inte hålla på med det här. De här gjorde ju jättebra jobb för mina kompisar. Det är en jätteliten värld. Och så vidare. De tar de här mallarna för att de orkar inte bygga. Eller har inte kunskapen eller tiden att bygga dem själva. De vet att vi har haft experter som har tittat på dem. Och vet att okej, de här kravnivåerna och de här standarden. Allt det här ska in. Så allting finns färdigt. Då vänder de till någon av er, ifall varför och så här. Och det kan de ju göra. Och så. Och i det fallet så kan de ändra på hur de utvärderar i så. Om det är någonting annat än pris och referenser och sånt här. Ifall det är någonting annat som de tycker att ska bytas upp.
Har du något annat förslag? Hur, vad ska man utvärdera i så fall? Nej, men jag bara refererar tillbaka till föregående föreläsning. Kan det betyda att förarbetet för oss, om vi bara utvärderas på pris och referenser, att gå till en sån beställare och berätta vi är skitbra på det här, andra värden, andra saker runt omkring kanske inte har så stor inverkan. Vad skulle kunna vara för värden och andra saker? Ja, men mer mjuka värden. Nu är jag ganska ny i branschen så jag kan inte jättemycket om det. Men säg någon jättebra. Antal fel för slutbesiktning. Ja, men att man erbjuder utbildning, att man erbjuder adderade värden som man kanske inte tänkte på från början. Men, som, men det där är ju jättebra och det där kan man ju sätta som krav. Du behöver inte utvärdera det, men du kan lägga det som att vi vill ha det här eller sen skapar du mer värde. Ja. Alltså jag funderar, referensuppdrag är ju ändå ganska vitt. Jag skulle kunna säga att i referensuppdraget ska det ha ingått typ en utbildning. Jag ställer frågan till referenten att ni har samarbetsförmåga. Hur var utvärderingen? Man får mest ha så här många brister. Man ska ha följt upp bristerna och åtgärder. Så att man fyller på där istället. Man kan fylla på frågorna till referenten, säger jag. Nej, men det stämmer. Alltså, man bygger ju referens, alltså, man ger ju ett värde för just sådana här, hur bra har ni gjort, hur så här. Och då får man in lite av de här mjuka värden från det. Man får ju trixa och fixa lite. Man får ju vända på för att man vill att det ska vara... huvudsyftet är ju att konkurrensutsätta. Fråga hela marknaden utifrån samma regler och samma liksom kravställning. Då vill man att det ska vara transparent och liksom, det ska vara likbehandling och så vidare. Och man får ju in de bitarna men på ett annat sätt. Jag är till referenser på... Vi har typ en kvart kvar att vi går vidare. Ja, förlåt. Jag vill säga, det finns ju en och det finns ju besiktningspersoner som det får heta numera. Som jag inte går samarbeta med. Det blir en hög risk för leverantörer om som kommer in i utvärderingen. När en anläggning ska besiktigas så kan det vara på normal nivå eller så blir det på nästan omöjlig nivå. Där det nästan hamnar i en konflikt. Att det inte går att få igenom en anläggning genom en besiktning. För en besiktningsperson kan ju få väldigt hög makt och väldigt kan ju förstöra ganska mycket också. Ja, jag har inte tänkt på den där problemet. Jag har inte hört om det där problemet förut. Upplever du att det är ett större problem här? Eller här blir ju konsekvensen ganska stor. Mm. Om man använder referens från... Ja, men en besiktningsperson är helt omöjlig. Så men det där är ett problem som man kommer inte ifrån generellt heller inte. Eller har ni andra haft det? Nej, alla är det att vi jobbar inte med den besiktningsmannen. Aha, okej. Okay. Visst finns det möjlighet att påverka besiktningsmann? Ja, det blir nästan ett juridiskt krig där med standarder och... Svensk standard inom elinstallation och säg TK64 och sånt. Men det vill man inte lägga till. Men jag tror, alltså nu vet jag, alltså i byggentreprenader så har man ju utrymme att är besiktningsman inte objektiv, inte saklig så kan man ju tillsammans med beställaren byta den. Precis, så jag tror mycket handlar om... Men det är inte relationsskapande. Nej, men däremot så kan man ju redan innan den utses så kan ni ju ha önskemål att men vi jobbar med den och den och den. Och ni kan ju välja någon av dem. Mm. De får ju inte skriva heller vad som helst. Nej, vi får ju inte välja beställningskällan. Ofta så ser man i efterhand att det här blir inte kul. Det går inte. Nu stressar Lovisa mig fram. Det var bara parentes. Det där, jag tänkte snabbt återigen, allt det här materialet finns på vår hemsida. Det är bara att titta på HBV och sen grön knapp på där står det avtal och scrolla ner till solenergi och dis och där finns. Där finns även den här. Länken från er hemsida går till bilar istället. Va? Ja. Det är fel på länk. Okej.
Okej. Jag håller med det förvisso. Merförsäljning. Merförsäljning. Nej, jag tänkte på alla som svarar. Nej, men det är liksom... Inte, jag skickar med den riktiga länken nu. Ja, gör det. Tills vi fixar det. Ja, men du förstår ju när man får en bild på köpet. Såsäsanläggning och... Ja, men precis. Bild på köpet. Okej, men bra att du har ett till. Då sätter vi en rätt länk. Ja, jag tänkte att jag mejlade igår, men jag glömde. Aha, okej. Så vi gjorde tillsammans med AF, konsulterna, och då vår expertgrupp en sån här applikation som vi kallade för. Och här var Amar lite och hjälpa till att handla upp den här AF-konsulten. Liksom en typ av innovationsupphandling kan man väl säga. Vi sa att vi behöver något, som, något sånt här som hjälper i beställning och effektivisera, kommer förslag och så här. Och då valde vi att gå vidare med AF som kom med en intressant lösning då. Och då gör beställaren så att först och främst, den tar fram då den här rambeskrivningen och sen en objektanpassad beskrivning. Och det gör man genom att man som beställare klickar vidare, klickar sig fram var man ger lite tekniska bitar och data och var de är och vem är beställare och sånt här. Se de här, där går man liksom vidare. Man kan beställa en tag, en objekt eller 10 beror på beställaren då. Man fortsätter fylla i sådana förvalda default-värden egentligen. Och här, liksom, här, finns, här vet du att det finns alltid möjligheter till förbättring. Det finns något annat som kanske kommer, något som vi har glömt och något sånt här. Så det är bara att hojta till för att vår ambition är nu att kolla lite noggrannare på de här första beställningarna, specifika upphandlingarna som görs från den här plattformen. För att samla in era åsikter, beställarnas åsikter och våra egna åsikter. Och sen kommer en sån här klagomålslista till AF och säga här, det här skedde sig. Eller att det här var bra, utveckla det här. Eller vi sätter den här så här, så här. Så att det blir enkelt och bra för framtiden. Så det här är någonting som ska utvecklas 10 år framåt, hoppas jag. Och byggas på. Vi vill ju göra en bra... Vi kommer ju få nöjdare beställare om det finns en anledning för er att vara med. Så det måste ju funka bra för er. Men ni får ju en anledning att vara med om beställarna tycker att det är bra och smidigt. Så vi måste jobba ihop där. Ja, så då klickar sig beställarna fram, trycker på skapa visa beskrivning. Och då gör den i Word-format två olika dokument. Det får de in så här. Sen går de in och börjar bolla med oss. Ja, men hur ska vi göra med den här upphandlingsbiten? Nu är den här tekniska biten löst. Och då tar vi det vidare med dem. Och de mallarna, anbudsinbjudanden du har printat ut, den finns också där. Den finns också liksom lite... Där har jag markerat med rött olika saker som jag tycker att beställaren ska läsa lite extra noga eller ta ställning till. Eller sen vita garantier, vad du sen är. Och det är bara att kolla in där och komma med förslag eller om ni funderar på någonting. Så då kan man ta en öppen diskussion. Nu har jag sagt det öppet till alla. Och om någon kommer med något förslag och någon förbättringsåtgärd och så här så, ja men då tar vi till det. Och ifall vi gör någon ändring så gör vi så här. Med den informationen. Och sen om någon annan tycker att det är fel, kan ni ändra det till det här? Ja, men då får vi börja fundera om igen. Alltså, det ska vara öppet och transparent för alla. Man behöver inte oroa sig för att prata eller ringa eller så. Det var väl lite det. Ja, här är anbudsinbjudan. Och sen själva kontraktet. Och det får beställaren att fylla också i. Här är lite orsaker varför vi valde Solenergi som dynamiskt inköpssystem.
behoven och förutsättningar varierar. Vi vill att det ska vara dynamiskt. Vi vill att det ska komma ny teknik med nya leverantörer. Och att ett ramavtal är kanske ganska svårt att göra på en nationell nivå. Svårt att sätta ramar. Så här ska det vara, eller så här ska det vara. När alla entreprenörer egentligen alltid lite annorlunda. Fast det finns två exakt samma hastigheter, liknande huskroppar. Det är samma vinkling, allting precis samma. Till och med lika mycket fastigheter går. Men de är aldrig på samma plats. Så det finns alltid någonting som skiljer sig åt. Och vi vill också, det här är ett område där det finns mycket teknikutveckling. Vi vill få alltid in ny teknik och inte bara kvar i kravställande för 3 år sedan. Så. Plus, det är nytt, det är svårt. Vi är inte superexperta på det här. Vad har ni sneglat på för bransch? När vi tog fram, vad har ni sneglat på för bransch? Är det vanligare med DC i någon bransch? Så? Eller? Men det här är ganska nytt DC, ganska ja. Nytt överlag. Ja, det är det. Ja. Ja, det är om, när ni skapade det här, har ja. Ni tittat på dynamiska inköpssystem för någon annan bransch eller något annat produktområde? Eller? Ja, för bilar. Bilar, ja, okej. Alltså det här infördes för 2 år sedan, ja. Så att det är ett nytt verktyg att upphandla på i Sverige och därför, alltså... Ni har gjort det inom bilar och Commentus har gjort det inom pellets. Så att det finns inte jättemånga exempel, men nu har man ju sett att det här förekommer nu i konsulter. Alltså det finns lite olika socionomer. Tjänste, inom tjänsteområden har jag börjat dyka upp lite här och var. Det är ett upphandlingssätt som ja, man måste alltid kolla att det, ifall det är. Ifall det funkar. Mm. Här är lite... Här är det urtypiskt varför man kan göra ett vis av det. Om vi har ett ramavtal på vitvaror. Där vill de köpa ibland stora mängder och ibland så vill de bara avropa snabbt. Ja, men i övermorgon vill vi ha 2 dit. Och sen om 2 dagar så vill de avropa flera. Men det här är ju inte riktigt lika agilt. Man får göra en beställning och så här. Och varför vi gjorde var också att ja, det här är komplicerat. Flera av våra medlemmar så vill göra och komma till skott med. Men de vet inte riktigt hur, de har inte tid. Och de har kanske en dålig erfarenhet av ett projekt för 5 år sedan. När Nisses el så kom och installera. Men glömde installera hälften av panelerna. Jag vet inte. Liksom att man är inte trygg i arbete och man orkar inte. Man har inte lust. Man vill att det ska vara enkelt. Skillnaden mellan DIS och ramavtal. Där kan ni kolla. Om det är någonting som ni undrar över så kan ni skjuta till. Jag kunde inte göra det snabbare nu i slutet. Det var jättebra. En bra sak för medelstora och mindre företag, det här gynnar ju alla leverantörer lika mycket. Ett stort ramavtal gynnar ju normalt sett de större leverantörerna. Ett mindre har inte möjlighet att leverera nationellt med vissa leveransklausuler och krav och så här. Här vinner man per projekt. Men man är ändå med i en nationell plattform. Så ni behöver inte kunna leverera överallt. Ni kan bara vänta när beställningen kommer till Sydost-Stockholm. Så då flyttar ni till. En liten kommentar bara. Ja. Jag har lite erfarenhet av det här och det är så här att kom ihåg om någon person slutar att man uppdaterar kontaktuppgifterna. Ja. För frågan går till den kontaktperson som man har angett på ansökan. Och jag har varit med om att det skickas till en person som har slutat och sen får inte företaget ta del av en stor upphandling. Så det är jätteviktigt. Eller ha en person med som går till flera. Det fixar ni säkert på något sätt. Något annat?
Nej, som sagt, nu, det finns luncher som jag ska hämta in till oss alla. Vi kommer finnas kvar här, så ställ frågor till oss om ni kommer på saker när ni har fyllt på med lite mat och sådär. Vi kommer behöva tömma lokalen vid 1 ungefär, så ni har ganska gott om tid på er. Det man kan säga också är väl att vi kommer genomföra i mars en eftermiddag fokuserad och riktad. De kommer få lite samma som ni har fått idag, men den kommer vara riktad mot beställare istället. Så där kommer vi lyfta de kloka saker som ni har sagt idag, bland annat de där med referenserna. Det var väl en jättebra poäng att ta med dit. Vill du säga någonting om... Ja, det var jättebra. 20 mars. Alla kvalificerade leverantörer kommer få vara på våra hållbara dagar. Kommer att liksom någon slags panelsamtal tror jag det blir. Vi kommer kanske 50-100 av våra medlemmar. Och det där. Och då har ni ganska bra möjlighet att träffa potentiella kunder och knyta lite kontakter och prata med dem och presentera er. Så vi kommer att ha en sån här solenergi eftermiddag i anknytning till det här. Så de som är kvalificerade, de kommer också att få då, kommer att fråga till er, kommer ni med i debatten eller bara presentera er för alla beställare och så. Visa vilken dag det skulle vara? 20 mars. Det kan jag också säga... Efter lunch. Ja, som, ja, men du, ni är redan kvalificerade så ni får ju vara ja. Mm. Ett generellt tips. Vi lägger ut det mesta som händer runt soldiset på vår Twitter. Jag lägger ut det mesta som händer runt soldiset på min LinkedIn. Så lägg till mig där så får ni reda på det. HBV är också bra på att uppdatera på er hemsida så håll koll där. Men som sagt, allt som jag är inblandad i måste jag sprida till alla eftersom Tillväxtverket finansierar. Så följ mig någonstans eller SUS någonstans så kommer vi se till att ni får information om allt som händer. Och är det något annat så går det ju att mejla mig eller Ville eller ringa oss. Framförallt dig som är experten. Ja. Så, jag kan ta frågan och sen bollar jag det. Kommer bagaren den 20 mars? Det kan vara att bagaren kommer också. Det var bra. Alla är kvalificerade.